Eskilstuna är den största tätorten i Södermanlands län. I tätorten bodde cirka 70 000 personer, vilket utgjorde 66% av Eskilstuna kommuns nu 108 000 invånare. Eskilstuna ligger även inom en timmes avstånd till flera storstäder som Örebro, Västerås, Stockholm samt Strängnäs och Södertälje. Eskilstuna har väldigt länge haft problem med kriminella grupperingar. Redan 2009 fick staden en fullvärdig lokalavdelning, Chapter av Hells Angels MC, efter att det funnits en supporterklubb under några år. Rent generellt har kriminaliteten hos medlemmar i Hells Angels överskuggats av brottsligheten i bland annat de försummade stadsdelarna Årby, Skiftinge samt Fröslunda, Robertstorp, Lagersberg med mera. En redan orolig situation har under det senaste året eskalerat i en lång rad skjutvapenincidenter. 2022 så var det 32 skjutningar i Eskilstuna, där en person blev mördad och 6 blev skottskadade. Hittills under 2023 har det varit 12 skottlossningar, där 3 har blivit skadade och 3 har dött. Utöver skjutvapenvåldet har det varit frekvent med olika typer av grov misshandel, även med tillhyggen samt knivskärningar. I närtid, 21 juli 2023 på fredagen, blev en man ihjälskjuten i Eskilstuna. Mannen anträffades av polis efter larm om skottlossning. Han var då allvarligt skadad. I samband med skjutningen träffades även ett fordon och en byggnad. Efter midnatt lät polisen meddela att den skottskadade mannen, 23 år gammal, avlidit av sina skador. Dagen efter, på lördagen 22 juli, blir en 16-årig pojke anträffad med allvarliga skottskador i Nyfors. Polisen får då ett flertal samtal om höga smällar i stadsdelen Nyfors i Eskilstuna. På plats anträffas en pojke med allvarliga skottskador. En vecka senare, lördagen den 29 juli, polisen blir larmad om en misstänkt skottlossning i Eskilstuna. Höga smällar har hörts i området Robertstorp, Lagersberg. Söndagen den 30 juli, klockan är cirka 01.13, när man får larm om skottlossning i området Lagersberg-Stenby i Eskilstuna. Polisen kan lokalisera en skottskadad man i 30-årsåldern runt Lagrådsgatan i ett trapphus, och han är allvarligt skottskadad. Så varför ser det ut som det gör idag i Eskilstuna? Varför är det så hetsigt? För att få svaret på den frågan måste vi gå tillbaka i tiden. Omar föddes 1986 och han beskrivs som en ledarfigur från gängmiljön i stadsdelen Skiftinge, och han har ett stort inflytande över och uppges styra i Eskilstuna. Han sägs ha haft staden i ett järngrepp, och på så sätt uppstod någorlunda stabila förhållanden i den kriminella världen som upprätthölls av honom och några nära lierade. 24 augusti 2018 kommer det larm om skottlossning omkring Karl Hovbergsgatan i Skiftinge i Eskilstuna vid klockan 21.07 på fredagskvällen. Flera skott ska avlossats och en person var skjuten och skadad. Polisen parkerade bilen längs husfasaden till Karl Hovbergsgatan nummer 1 och 2 stycken personer pekar åt vilket håll poliserna ska gå åt. De kommer till slut till ett motionsspår i Årbyskogen. När polisen är framme på brottsplatsen så ser de att det ligger en person som är skjuten med flera skott, och ambulanspersonalen håller på att sätta på en plastmask på den skjutne. De ser att det ligger en hylsa in till den skjutne vid hans arm. Polisen uppger att han tillsammans med ambulanspersonalen kollar igenom skador på kroppen. Offrets högra arm är demolerad. Den skjutne blöder mycket från halsen och även har skotthål i magen. Den skjutne är inte kontaktbar och vrider på huvudet. Han har även ett hål i pannan. Det ligger en bilnyckel och en papperslapp märkt Mabi med regnummer intill den skjutne. Mannen avlider av sina skador. 2 vittnen hade gått på elljusspåret och hört skott, och därefter mötte en nedsläckt moped komma körandes på elljusspåret. De gående anträffade sedan den numera avlidna mannen liggades på samma elljusspår och i den riktning där mopeden kom körandes ifrån.
I riktning mot Årbystugan såg polisen tydligt i gruset att det var däckspår efter en moped-motorcykel som de följde. Vid elljusspåret upp till Årbystugan hade fordonet svängt upp mot högerkanten av elljusspåret och i höjd med svängen vek polishunden ut i terrängen och tog upp ett spår. 30 meter in i skogen markerade hunden på marken intill ett gammalt dike och ett träd. Nedgrävd i jorden under mossan anträffades en 9 mm pistol. Pistolen låg endast några centimeter under mossan. Intill pistolen låg ett rött plastlock som såg ut att komma från en sprayburk eller liknande. Det låg precis intill pistolen så detta togs också i beslag. Utöver pistolen, en patron satt i loppet och det fanns inga andra utgående spår vid vapengömman. I samband med den kriminaltekniska undersökningen säkrades från platsen bland annat klädesplagg från målsägande samt 3 kulor och 7 tomhylsor. Den sammantagna bedömningen är att målsägaren har skjutits med 7 skott från ett och samma vapen. Skjutavståndet har varit mellan några få decimeter och 3 meter. Vid obduktionen konstateras att offret har skjutits vid nedre delen av höger öra, halsens framsida, höger överarms baksida, höger underarms lillfingersida, vänster överarms utsida, höger sida av buken samt ett skott med ingångshål i offrets panna. Dödsoffret visar sig vara 41-åriga Jonas Axelsson som tidigare är känd av polisen i Eskilstuna. Under slutet av 90-talet dömdes Jonas till fängelse för 2 mord. I november 1996 dömdes Svea hovrätt Jonas till fängelse i 8 år för att ha mördat en man med kniv i Eskilstuna. Ett mord som han enligt domen begått när han var ute på permission från anstalten där han avtjänade ett straff för försök till mord. Jonas placerades på Tidaholmsanstalten och 1 år senare mördade han där en man i anstaltens träningslokal. Enligt domen hade han tillsammans med 2 andra män sökt upp offret som satt och gymmade, attackerat honom med kniv, gömt kniven och gått och duschat. Han dömdes då till ytterligare 10 års fängelse. Polisen sa dock att under senare år har de inte haft någon kontakt eller något att göra med Jonas. I september häktades Omar som skäligen misstänkt för att ha skjutit 41-åriga Jonas med flera skott. I maj 2019 väckte åklagaren åtal mot den då 32-åriga Omar som satt häktad misstänkt fram tills dess för att ha varit inblandad i mordet i naturreservatet i Årby i Eskilstuna sommaren 2018. Bevisningen mot Omar var bland annat att hans fingeravtryck fanns på mordvapnet, ett telefonsamtal från hans mobiltelefon till mordoffret, vilket var det som lurade dit offret, samt att Omars DNA fanns även på motorcykeln som användes vid flykten från mordplatsen. Omar åtalas för mord samt grovt vapenbrott i tingsrätten. I åtalet står det att Omar tillsammans med en annan man, Abdul Sattar, född 1997, ska ha dödat 41-åringen. Enligt domen har Abdul Sattar, som är bekant med Omar, några veckor efter mordet i Årbyskogen försökt komma åt mordvapnet som hade gömts i skogen. Gömman stod under bevakning av polisen och mannen greps efter att han varit framme och gjort grävande rörelser på platsen där mordvapnet var begravt. Vad motivet till mordet var på Jonas är fortfarande oklart. I slutet av juni släpptes Omar på fri fot efter den sista förhandlingsdagen vid tingsrätten i Eskilstuna. Tingsrättens dom meddelades den 3 juli 2019 att Omar frias för mord. 10 maj 2021 vid klockan 19.02 så inträffar en skottlossning i Robertstorp i Eskilstuna. En polispatrull som befann sig i Robertstorp meddelade regionledningscentralen att de har hört höga smällar i området. Regionledningscentralen fick även in flera samtal av personer som också hade hört höga smällar i samma område. Flera polispatruller beordrades till Robertstorp för att utreda händelsen och för att få en klarare bild om vad som hade inträffat. Flera tomhylsor påträffades i området, vilket tyder på att någon eller några hade avfyrat skjutvapen. Minst 6 skott har avlossats på platsen mot en ung man som inte träffades av kulorna. Omar häktas senare för skjutningen och mordförsöket.
Efter Omar har blivit häktad förstördes 25 fordon i anlagda bränder som rasade på flera platser i Eskilstuna samt att polishuset blev brandattackerat. Detta är aktioner utförda av följare av Omar och bekräftar att Omar har ett väldigt högt anseende och är på toppen i den kriminella världen i Eskilstuna, enligt polisen. Polisen sa då att dåd som dessa skapar stor otrygghet i samhället. De anlagda bränderna är en attack mot rättssamhället och i förlängningen mot demokratin. I oktober 2021 åtalas Omar i tingsrätten för mordförsök och grovt vapenbrott. Men Omar friades i tingsrätten för det senare då det fanns oklarheter kring brottsoffrets berättelse. I december 2021 så går fallet till hovrätten och där fälls Omar och han döms för försök till mord och grovt vapenbrott till fängelse i 12 år. Han överklagar domen till högsta domstolen, men i januari 2022 meddelade HD att man gått igenom materialet och att man beslutat att det inte finns skäl att pröva hovrättens dom och att den därför står fast. Hovrätten menar dock att det är styrkt att Omar antingen själv eller i samförstånd med annan har avlossat minst 6 skott mot offret, den då 20-åriga mannen. Därför döms Omar till försök till mord. I mars 2022 så åtalas Omar i hovrätten för mordet av Jonas, 41-åringen, i augusti 2018 på motionsspåret. Tingsrätten hade frikänt den mordåtalade Omar, men hovrätten har kommit fram till att bevisningen är tillräcklig för en fällande dom. Påföljden har bestämts till fängelse på livstid, där straffet även omfattar ett tidigare prövat mordförsök i maj 2021 som han också dömdes för. I hovrätten har åklagarna även åberopat nya uppgifter från en man som i media beskrivits som en så kallad informatör för polisen. Mannen har uppgett att Omar erkänt mordet för honom. Hovrätten anser dock att mannens uppgifter måste värderas mycket försiktigt och konstaterar att de inte har varit nödvändiga för att styrka åtalet. I december 2021 dömdes Svea hovrätt i ett annat mål Omar till 12 års fängelse för ett mordförsök som begicks i Eskilstuna i maj 2021. Hovrätten undanröjer det fängelsestraffet och dömer istället då 35-åriga Omar till livstidsfängelse som gemensam påföljd för mordet i augusti 2018 och mordförsöket i maj 2021. Hovrätten ansåg att det fanns många försvårande omständigheter att Omar ska dömas till livstidsfängelse för de 2 gärningarna. Hovrätten dömer även en då 24-årig man till 2 års fängelse för försök till grovt vapenbrott. Det var Abdul Sattar som några veckor efter mordet i Årbyskogen så försökte han komma åt mordvapnet som hade gömts i skogen. Högsta domstolen omprövar inte Omars dom och det innebär att den forna gängledaren i Eskilstuna väntas vara en fri man tidigast om 15 år. Det förutsätter dock att livstidsdomen Omar fick omvandlas till ett tidsbestämt straff. När gängledaren Omar som har haft kontroll över Skiftinge och Eskilstuna får livstidsfängelse så rubbas de relativt stabila förhållanden som tidigare funnits i området helt och hållet. Ett stort vakuum har lämnats och en kamp om makt och marknaden uppstår och de följande åren så kommer Eskilstuna uppleva en våldsvåg utöver dess like. Slut på det lätt. Vill ni ha del 2 på detta? Gilla videon samt skriv i kommentarsfältet om ni vill se mera. Prenumerera nu på YouTube-kanalen så ni inte missar våra nästa videos.